Vågar du ha långtråkigt i kyrkan? Förra sommaren så var jag ute och tågluffa i Europa och då besökte jag bland annat karmeliternas kyrka i Lisieux där Therese av Jesusbarnet är begravd. Och jag hade med mig min systerdotter Signe som då var 9 år. Och det här var en ganska liten och lite sval och mörk kyrka. Och jag behövde samla mina tankar för jag skulle skriva en text, så vi blev kvar där ganska länge. Och Signe, hon gick runt och tittade och funderade och efter ett tag så kom hon fram till mig och viskade i mitt öra. Jag har långtråkigt. Oj, sa jag, vill du att vi ska gå? Nej, sa hon förvånat, här vill jag stanna riktigt länge. Att ha långtråkigt, det var uppenbarligen någonting som hon tyckte var väldigt trevligt. Den här veckan ska jag låta Gud ge mig lite andlig återhämtning. Genom att upptäcka hur spännande det kan vara att ha långtråkigt i en kyrka. Jag ska besöka någon sval och kanske lite mörk sommarkyrka. Och där ska jag flanera omkring och kanske tända ett ljus och stanna lite längre än jag spontant känner för. Jag ska låta rummet tala. En vid första anblicken ganska intetsägande altartavla kan ha mycket att säga om de som satte upp den. Och om det råkar ligga några döda flugor i ett hörn så kan man ju börja meditera över det eviga livet. Om du vill kan du också ta chansen och se långtråkigheten som ett spännande äventyr.